Não, eu comecei a levar bolsa mental. Ei. Shout out to Sebes, a la Sebes gravar. Okay, jetzt wird per Bora Dunder, frisch lebt die so Sebes like, Instagram like, Futter, Schüggi, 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 wo ein Fucki Corona, or wo Fucki dir, Dada dar Bora voll. Hey, Sebes, Sveriges bästa skådespelare, oh shit, han var efterlyst. Mannen var pratar som för skit, hatar att man bara brinner i helvete. Vem gör så om mig? GVM, E is back and business. Släpper bara dunder hit efter hit. Släpper bara hit efter hit. Släpper bara dunder musseri. Släpper bara dunder grejer. Please like this shit. Sebes fly. Shout out till Sebe och hans bror. Stark song hela vägen. Bra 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 bra. Skott säkerhet på din postadress. Bror, hallå. Kan du ta på den där med Ricky Rich? Okej, vänta, jag ska hämta den. Sätt dig på den där låten, gjort det hela tiden som du sjunger. Okej, vänta. Efter P. Där är det, jag kör utan text. Utan text? Ja, okej. Okay. Jag kör med den här, vänta. Men sjung den där du brukar skicka till mig. Oj. Me, my hand. Snorköping, vad händer? Okej. FTP, för vi hatar polisen. Gjort det hela tiden. Svär på min mamma att jag menar det jag skriver. Medan det jag skriver efter pepper och vi hatar polisen. Gjort det hela tiden. Svär på min mamma, jag menar det jag skriver. Medan det jag skriver, ni gör som jag vill. Jag kallas för GVM, jag gör anledning. Släpper bara dunder, brr. Okej, den här. Okej, visa då. Det är nästa. Det här var bra. Den här du kommer känna igen, Sebbe. Gjort det hela tiden! Alla som är inne, ta och följ mig och Sebbe. Ja, gå in och följ GVM, GVM. Gamle Bila, Vik Life. Bra! Alltså det är skämmigt ni som slog Abbe, jag svär från Gamle Bila, era fucking nötter, bre. CP gungar i TP gungar i TP gungar på TV. Oh shit, efter list business nero upp till alla västervinar Norrköping och Walker allihop. Okej, det här är nästa bäng. Den här faktiskt ska jag säga bängen. Nej, den här är bäng. Det här är folk för att jag kallar ännu mer brinna i helvete. Hela tiden. Han diggar din däck, bro. Ey, den sista, jag har en till som jag kan släppa snart. Folk kommer känna igen den här, vänta. Hitta den. Abba, jag råkar slänga av den, fuck, vad hände, yo? Jag skulle ta den här först. Helt bränd, jag är bränd, jag vet. V-S-B-C-L Gustav Lufali Gustav Lufali Gustav Lufali Gustav Lufali Lufali. Locker man locker doll och kocko. Rätt en fin fucking fru. Jag är
Där är betalad din hyra. Sanningen. Babblar då? Ja. Men hej, hallå, man hör inte sjunga längre. Vad sa du? Man hör inte sjunga längre. Okej, vänta. Nu är ju 504 jobbenkläder som är dyra. Så jag betalar din hyra. Den byn är riktigt jävla stor. Solen alltid skiner. Aina, aina, bor. Hej, alla Macke, vad är det vi kan vinna? Fett stor, gammal by. 504 kläder som är Give it up. Hallå, Macke, kan du sätta på Ricky Rich igen? Okej. Gjort det. Marki, du är bränd. Jag vet jag är bränd. Nej, det där är skönt. Jag vet, det var en Erik som skrev. Det var därför jag svarade hans på hans fråga. Eller att han skrev att jag är bränd. Jag vet att jag är bränd. Ja. Inget hatat på min live. Ge mig lite huvudvärk, bränd. Skiter i, ge mig lite hat. I don't give a fuck. Jalla. FTP för vi hatar polisen. Gjort det hela tiden. Svär på min mamma att jag menar det jag skriver. FTP för vi hatar polisen. Oj, jag skrev fel. Beats var det jag skulle skriva, bre. Han borde ju släppa, vad heter det? Ett album. Du borde släppa album, Mackan, säger han. Jag har redan släppt några låtar. En låt som heter Macke L har sex varje dag med Garris. Om jag hade 15 000 visningar. 100%. Han har sex med Garris varje dag. Han har sex med Garris varje dag. Mm. Jag hade nästan 20 000 visningar på 2 veckor på YouTube. Vad sa du för något? Men där vänta, reklam. Jag sa så här, Sebba. Den där låten att ha sex varje dag med Garris. Där hade jag nästan 20 000 visningar på 2 veckor på YouTube. Jaha, är det du som... Jaha, det är du... Vadå, har du släppt musik? Jag har släppt... med gamla artistnamnet Mattel har jag släppt några. Sen har jag släppt med det där artistnamnet GBI 594. Där den här låten Betala din hyra. Och sen en låt som heter inte negativ. Som är kopia av Sartre. Får jag höra dina låtar då? Okej. Jag vill höra dina låtar. Fråga var det med Eivor. Vad heter låten? Vi ska sätta på den här. Den heter artist låt, den heter skriv Macke L inte negativ. Så här det stavas. Macke L inte negativ. Okej, vi ska sätta på den nu då. Gjort det hela tiden. Den här profilbilden var till mitt ex som jag var ihop med förut, en tjej i Skarphagen. Det där är en låt till mitt ex som heter inte negativ, en kärlekslåt som jag gjorde till min tjej och var ihop med i... Men vet du vad jag tycker om bäst, Macke? Ha? När du sjunger gjort det hela tiden.
Det här är också en gammal låt. Det här heter Livet är inte alltid, alltid lätt. Ja, men sätt på den då, får höra igenom dig. Det här var en text som jag fyllde med min mobil, så här texten var fett kort, kort text. Livet är inte alltid lätt, folk där i min ord. Och ena står bara i min ord. Vad fan står det? Jaha. Jag glömde vad texten var. Jag ska bara Livet är inte alltid lätt. Och dör i min ord. Men ena står bara i min ord. De letar efter oskylden är. Folk dör där jag bor. Lägger i vapen. Så du? Okej, men ring mig efter då. Ja, ah, den var grym. Har du gjort musik länge, Macke? Jag kommer inte ihåg, du får fråga din bror här, vet, tror jag mer. Ja. Benjamin. Aha. Kim här, han vill göra musik med dig. Vem? Gabbe eller va? Han. Kurde. Aha, den där gangsten! Den där gangsten! gjort det hela tiden. Okej, Macke, jag ska avsluta den här liven.